Det här är en simulering av en enkel kvantdatorkrets som kallas supertät kodning. Om du hänger med här kan du få lite insikt i hur en kvantdator kan få övertag mot en vanlig dator. Låt mig bygga upp kretsen del för del. En del som väljer kvantisol 01, en mätare och en mät igen-knapp. När tillståndet är 0 visar den vänster. Om jag byter till 1 visar den höger. Mätaren visar alltså vad tillståndet är när det mäts. Nu lägger jag till en H-grind. Den ger en kvantfysisk superposition eller ett summatillstånd. Vi kan fortfarande bara mäta 0 och 1. Mätaren visar 0 vänster med 50% chans och 1 höger med 50% chans. Nu blev det 1. Men om jag istället väljer 1 som ursprungstillstånd så blir det ett differenstillstånd. Och det går inte att se skillnad på i mätningen här. För det blir fortfarande 50-50. Nu blev det 0 fast det var 1 inskickat. Nu lägger vi till en C0-grind och 2 mätare. Om övre ledningen är 1 så flippar den neder från 0 till 1. Mätning här ger 0 och 0. Vi provar att mäta igen. Nu fick vi 1 och 1. Prova mäta igen. Vi har alltså ett snärigt tillstånd där det är antingen 00 eller 11, så det är perfekt korrelerat. Det är ett perfekt samband. Nu lägger vi till en övre kanal som är tätkodningskanalen och sen undre där vi har kvar den undre delen av det snärriga tillståndet. Så tätkodaren kan vi använda Z-grinden för att kontrollera den övre mätaren. Så då visar den 1. Och använder vi X-grinden som kontrollerar den nedre mätaren. Så nu visar den 1. Så för att sammanfatta. Poängen med tätkodning är att man kan med en Z-grind och en X-grind som är de där två kontrollerna upp till vänster. Justera vad vi ser på mätarna där nere till höger. Fast de sitter bara på en ledning. Därför så kan en kvantdator få dubbelt så mycket information per bitledning i det här upplägget som en klassisk dator. Och det är så att säga poängen. Vad visar mätarna om vi byter referenstillstånd? Så det är en fråga till dig som har sett där. Om du kan lite kvantfysik, kan du förutspå om jag byter det här till exempel till 01 istället för 00 som det var förut. Vad kommer mätaren att visa längst bort till höger då?